själv också. Ja, på den där stenen kan du stå där ute. Den där kan inte komma upp dit. Va? Den stora stenen där. Den? Ja. Långt bort, va? Nej. Testa. Oj, oj. Snart så får vi se en invigning av något annat här. Känns det stabil? Den vill inte riktigt än. Det blir så enkelt. Flytta över. Pappa! Ja? Titta. Det är instabil. Ja. Det kommer att hjälpa mig. Oj, ska du sitta på mitt ben? Va? Sitter du på mitt ben? Det var bra. Hjälp här, ska du vara bra. Jag hade andra vikter förut att flytta omkring, men det var... Jag hann inte gjuta dem igen på sätten. Jag tror du ska borra några hål i mitten i mot botten och lägga ner i. Va? Alltså, det går inte djupt till, för att det är... Ja. Hej, gubben. Är det hårt att vara på här? Jolan. Det kommer in vatten någonstans. Nu får du stå. Jolan. En liten stund. Nej. Nu kommer det några nyfikna här. Kompisar. Kompisar. Ja. Kan jag lyssna på den just nu? Det är någon som kan få upp den där burken. Ja, det här tar du. Jag ser, verkligen. Här kan du sitta, Oskar. Här kan du sitta, uppe på stenen. Här. Sitta. Jag vill inte bli så bra. Kan du stå på grejen?